Sup, my dudes. Welcome out to the Mad Hatter audio. Jag kommer dö ett antal miljoner gånger. Tittar, som ni kanske vet, så jag är inne i hard mode. Ni vet inte det, men jag är inne i hard mode. Och jag hade tänkt idag, i den här videon, döda en boss. Som heter Destroyer. Vilket är den enklaste hard mode-bossen. Så vi får se hur det går. Så fort ni kommer in kommer ni att säga att det är ganska mycket hard mode på den här världen. Åh, något av Skeletron som... Skeletron? Är inte... Titta! Vad fan heter det? Titta, skriv en kommentar om alla Skeletrons inte är onda. Jag vet i alla fall att Skeletron är onda och Skeletron Prime är onda. Och titta, jag har en teori om det här spelet. Det är inte du som är hjälten. Något avsnitt kommer jag berätta om min teori. Okej, så direkt när jag kommer in här ser ni det här jävla i världen. Och ni ser det här underbara landet. Och ni ser att jag har Orcalis. Det är som det enda vettiga för mig att säga. Jag har Orcalis. Orcalis är så himla OP. Ser ni hur OP Orcalis är? Okej, där kanske det är en konstig. Första lådan. Oj! Det har skett mig. Ja, men vad fan? Sluta skjut mig! Idiot! Sluta skjut mig! Mördar jag mig? Vill du bara ha mina pengar? Så, nu kommer vi bara ha några pengar. Shit, vad OP det är. Titta där. Kommentera om du är mer OP än det här. Jag är satt ner, ja. Så att ni fan har du minor och skit. Hej du, det är en pixel här. Okej. Där
Ska vi faktiskt sätta upp här inne. Nu var jag det här bordet. Va? Vad gjorde det? Jag har ingen aning om vad jag gjorde. Det enda jag vet är att det gjorde inte bra. Okej, titta, ska vi döda en boss? Jag tror att vi kanske ska döda en boss. Inte den bossen. Du, en fråga. Har du procent hallå? Du. Admiral Ackbar. Varför fan har jag dött hemma hos dig? Bella. Admiral Ackbar. Jag säljer dig mushroom. Eller vad är det då? Okej. Vi skulle äta det på lite mer sån här Soul of Night. Spåna en liten busselasse. Då det här lilla busselasse. Bygga en ny arena åt här i busselasse. Det är bara en okej. Jag var tvungen att fixa detta. Kontroller och sånt. Nämen, tortoise! Nu är det någon jävla tortoise här. Jag tycker nog att min demon sight är svin. Ah, jag fick... Vad fan är det där för vapen? Ah, han svassar sig med. Wait, va? Den kan vara bra. Aj! Admiral Ackbar is throwing a party. Jag har 10 HP. Alltså kan jag inte bara hitta en grej som gör att jag kan spawna destroyer? Det hade varit mycket enklare. Cursed hammers? Hila? Då inte. De är så himla farliga. Corrupter? Visst någon dag? Jag dog! Titta, vilka fiender är det som droppar Soul of Night? Jag vill gärna veta det. Du, Cole. Behöver hjälp med crafting.
Men... Threefold map. Hur gör man en sån? Tar du och tittar, nu blir det googeln här. Okej. Ta det långt, tittare. Jag använder Google här. Hur får man en threefold map i Terraria? Så nu har vi hemsidan här framme. Nu jag har... Titta. I en tidigare uppdatering så är den här jätteopiga. Ah. Crafting material. Jag bara väntar tills det blir blöd. Men jag har en till fråga till dig. Vart fan var den här? Okej. Okay. Det löser det. Nej, jag har en till fråga.
jag kan inte. Wait. Gilbius? Damn. What? Was there your plots for Gilbius then? Så det är en bra grej. Okej. Jag syns att det blir också Ted här. Vet du vad? Just det. Jag har fått den här saken. Nej, nu är vi här borta. Alltså jag behöver mer jungle spores. Är vi naken? Där, finns det något bra hard mode svärd? Titta, skriv en kommentar om ett bra svärd att ha i hard mode. Som också är ganska enkelt att få tag på. För än så länge har jag bara arcanis. Det är ett OP-svärd. Det slår snabbt upp. Det har inte så lång range. Och det är jätte rare. Titta, jag kan lova att ni aldrig har fått ett Dark House. För man hittar det i såna här svärdet i stenen under marken. Såna hittar man dem. Jag har hittat en sån, och i den låg Arcanis. Liksom, jag bara, här kan man ju få ett enchanted sword. Ja, 2 sekunder senare, Arcanis. The traveling merchant has appeared. The låda has appeared. Oh. The War for Croft 3 is interested in that. Oh! Vad fan är en red slime? En toxic sludge! En toxic sludge! Oh, den här låten var bra. Har någon någonsin hittat den här låten? Här finns mycket om en tyst. Ja, är det här det jag tror att det är? Nu är det bara inte.
Titta, är jag den första som hittar den här låten? Du, hallå. Ja, det var en glitch som jag. Det är underground, hallå. Vad fan fick den här landen? Jag vet inte om jag har varit då. Och det är inga tapplor. Där rinnar det. Jag har fått röra till det. Har jag så röst inga facklor? Nej. Nej, du kan ju ha det där. Jag har från min kompis att julen ska vara jättegård. Jag har från min. Ja, men det är ja, det var bara okej. Okay. Jag bara total mask. Jävla varenda lilla person som existerar i universum. Men titta, skriv en kommentar. Har ni spelat Terraria? Tycker ni om Terraria? Ni spelar Halo? Tycker ni om Halo? Är ni exalterade av Combat Evolved? För Combat Evolved kommer. Nästan 20 år sedan. Är ni exalterad över internet? Det där kan du ha med dig. Och? Alltså det är så himla roligt att utforska så här under marken. Tycker också ni om det? Gärna. Vad fan? Okej, det där var ganska drygt. Bara se allt det här i alla sidan. Hornet! Dollen snail. Thank you.
Det är kobalt, nej. Är ganska lågt ner. Jag måste gräva mig längre ner. Och där ser det ut som att vara något gött. Upp här. Ta mina hjärtan. Ja, där har vi en general spår. Titta då, om ni undrar vad fan jag gör. Okej. Där är jag kan ni kanske förstår. Wait. General Spores. Tre stycken. Tre stycken är det jag behöver. Jag har 9 hemma. Du har Skeletron! Vem är 4 HP? Nej, jag vill ha min spawn point här. Du, men du! Bra, hila mig. Oh! Vad fan kan jag göra med dem? Du, Cole. Sola för flight. Jag har... Wait, hur mycket Sola flight har jag? Jag menar så att jag har ett antal Sola flight. Jag har 10 Sola för flight. Okej. Murderous blade of grass. Åh, men gud. Du säljer ingenting bra. Okej, men vi är ett steg närmare. Ni kanske förstår vad jag har tänkt göra. Tar det nu? Det blir Google. Terraria Fire Greatsword.
Terraria Fire Greatsword. Okay, fire greatsword. Okay, den är ganska OP ändå. Hellstone bars. Crafting. Okay, we have a Hellstone bar. Yeah. Okay, Hellstone och Obsidian. Behöver vi. Har vi någon Hellstone nu då, frågan? Tror att jag borde ha lite Hellstone? Där hade jag min Hellstone. Meteorite. Ingen Hellstone. Fortfarande ingen Hellstone. Vart har jag lagt min Hellstone? Demonite. Där kan det vara va? Rotten Chunk. Men vart har min Hellstone? Där har vi ingen Hellstone. Finding in Hellstone. Den där kan vi faktiskt ta. Hellstone. Party time is over. Wooden arrows. Amazing. Vart är min Hellstone? Fall Muramasa. Fan, min Hellstone! Gud, alltså, vart är min Hellstone? Det finns en låda kvar jag inte har, två lådor kvar jag inte har fått.
Hellstone. Yes. Crafting. Hellstone. Inte trash av en Hellstone. Tre Hellstone och en obsidian. Vi får gå till en annan värld och skaffa obsidian. World Sea. When a solar eclipse happens, tons of sleep. Fan, jag har inte läst klart. Watch out for falling meteorites. The humble sunflower is so tough. Okay.